Enklare att visa än att försöka förklara. Det här handlar alltså om en linjelaser representerat av den här gröna triangeln. Vi tänker oss att det står en laser och kastar denna linjen. Varför den inte är så exakt som man kanske räknar med. Här har vi en vägg. På den här väggen finns ett par parallella linjer. Nu har jag gjort en genomskinlig. Sen har vi en sidovägg här. Den är inte genomskinlig och vi har ett golv. Det vi först ska göra nu är att vi ska tilta den här väggen så att den inte står perfekt lodrätt. Vi tiltar den inåt ganska mycket för det ska bli lättare att se. Redan nu ser vi då att det som händer här i hörnan, det är att linjen på väggen kommer att bli lite tokig. Så vi nu säger att jag har min laser pekar in i hörnan och sen så ritar jag en linje på väggen efter projiceringen av lasern. Så. Om jag då skulle montera en inredning efter den linjen så ser vi att det blir ganska mycket fel. Det blir så här mycket fel som avståndet är här uppe. Det här felet beror på att eftersom väggen lutar inåt, den här väggen som är markerad, och lasern beskriver ett plan som är perfekt lodrätt. Det kan vi säga att det är för att den träffar ju fortfarande exakt i hörnan där inne. Men när den då projiceras på en lutande yta så kommer linjen den projicerar, som vi ritade här, också att luta. Så felet beror dels på vinkeln mellan lasern och väggen och dels på hur mycket den väggen lutar inåt i det här fallet. Om linjelasern skulle stå exakt 90 grader mot väggen så skulle vi inte få något fel. Vi kan rotera den här. Nu ska vi se om det blir rätt. Vi tar den med oss och så vrider vi den till den står ungefär. Ja, nu står den, vi kan säga, i 90 grader mot väggen. Inte riktigt, men ändå. Då ser man att den linjen, den blir ju parallell med de här hjälplinjerna jag ritade innan. De här. Även om väggen lutar. Men så fort lasern inte står exakt 90 grader mot väggen, som den inte gör i det här fallet, så blir linjen fel. Så det är bara att tänka på det. Antingen se till att väggen är verifierat lodrätt, som linjen projiceras på, eller se till att själva lasern står vinkelrätt mot väggen. Att den inte kastar i vinkel mot väggen. Då blir det inget problem. Jag hoppas det gick att förstå vad jag menar. Det kan vara bra att vara medveten om att det blir fel om man projicerar på en icke lodrätt vägg helt enkelt.